Kristin Kasperssons familjebesked 20 år efter yngsta sonens nedkomst, som lycka. Kristin Kaspersen ler från öra till öra när hon visar upp den enorma familjelyckan. Vi känner igen Kristin Kaspersen, 54, från tv-sammanhang, men självklart har hon också ett liv utanför rutan, fyllt med kärlek. Ja, programledaren är mycket familjekär och hyllar ofta sin framlidna mamma Lill-Babs, sin älskade pappa och hennes två söner på Instagram. Och nu, under en resa till Norge, kommer Kristin plötsligt med ett mycket hjärtevärmande besked, där hon sätter ord på lyckan. Kristin Kaspersen visar familjelyckan. Kristin gör resan från Sverige till Norge för att hälsa på sin norska släkt relativt ofta, och nu är hon alltså i grannlandet igen. I Oslo bor ju hennes älskade pappa Kjell, som programledaren sagt att hon vill ta vara på tiden med, och det är tydligt att de trivs bra i varandras sällskap. Ja, nästan alltid när Kristin hälsar på dokumenterar hon mer eller mindre besöket på Instagram och överöser sin pappa med kärlek. Nu under denna vistelse har hon även hittat en bok som hennes farmor satt ihop med urklipp från tidningar om Kjells karriär i det norska fotbollslandslaget. Kristin ser till att maxa tiden i Norge och hälsar även på andra familjemedlemmar, som sin bror Chris. Och han kommer med ett härligt familjepaket, som dottern Sofia som står Kristin oerhört kär. Nu tillägnar programledaren en Instagram-story till sin brorsdotter. Hälsat på lillebror Chris och hans familj ikväll. Min brorsdotter Sofia vill kramas hela tiden, och det är sån lycka. Framförallt när vi ses så sällan PGA avståndet, så är det extra härligt när hon kastar sig runt min hals och det känns som vi kramades igår, går bland annat att läsa. Kristin Kasperssons söner har blivit stora. Att Kristin passar på att njuta av barngås är inte konstigt. Hon älskar ju sin släkt, och nu är ju de egna sönerna Filip Lamprecht och Leon Fahlén stora. Ja, det har faktiskt gått 20 år sedan Kristin sist blev mamma, då till Leon, så barntiden med sönerna är långt förbi. Tur att det finns andra barn i släkten som Kristin fortfarande kan mysa med.